När använder du komma i svenskan? I svenskan använder vi tydlighetskommatering. Det innebär att kommatecknet ska hjälpa läsaren att förstå texten. Kommatecknet signalerar en paus. Här är några av de vanligaste reglerna för kommatecken i svenskan. Komma mellan flera satser. Vi har inte komma mellan två korta huvudsatser som är sammanbundna med konjunktionerna och eller men. Hon sjöng och han spelade gitarr. Jag sprang inte, men jag skyndade mig. I längre meningar med bindeord kan kommatecken behövas för tydlighetens skull. På väg hem från jobbet stötte jag på en gammal vän som jag inte hade träffat på flera år och vi stod och pratade jättelänge. Ett exempel till. När han kom hem från konferensen var han ivrig att berätta för sin fru om alla intressanta föreläsningar han hade varit på. Men han visste också att han skulle bli på dåligt humör om han inte åt först, så han köpte en hamburgare på vägen. När du pratar kan en mening vara väldigt lång, men när du skriver vinner du på att dela upp en lång mening i flera meningar. Satsa alltid på tydlighet. Komma vid uppräkning. Vi köpte äpplen, päron och bananer. Du kan välja på choklad, vanilj eller kolasås. Vi köpte äpplen och bananer. Om uppräkningen endast innehåller 2 led används inte komma. Komma vid inskjutna satser och fraser. På ICA, som är den affär som ligger närmast, handlar jag nästan varje dag. Det är viktigt men inte avgörande att vara där. Anna, min äldsta syster, bor i Lund. Komma vid utrop. Aj, det gjorde ont. Åh, så kul! Komma vid decimaltal. I svenska texter avdelas decimaler, det vill säga delar av heltal, med kommatecken. Exempel 3,14. Komma efter citat. Vänta på mig, ropade Anna. Nu börjar det, viskade Sara. Några tips. Läs texten högt för att känna efter var en naturlig paus uppstår. Var sparsam med kommatecken. Om du har för många kommatecken kan texten bli svårläst. Det kan också bli direkta fel om du sätter kommatecknet på fel plats. Läraren tittade på eleven som viskade något till en kompis och gick ut. Här är det eleven som viskade och gick ut. Läraren tittade på eleven som viskade något till en kompis och gick ut. Här blir det läraren som tittade på eleven och sen gick ut.